Det är lugna puckar liksom. Tjo, Orhan här. Tjo, Claudia här. Vi ska lära er hur man blir en swedi, yani. En fucking swedi. Jag skulle heta Didrik. Didrik? Didrik. Johansson, Svensson, Andersson. Ja, exakt, exakt. Det är ju det svenskaste det kan bli. Von Steinberg, det är ju en det kan ju vara lite vad som helst. Ja, det är miserie. Värmdö. Täby. Alltså man kan bo i Värmdö, Vaxholm, Lidingö, Ekerö. Men bror, hyran den är för dyr, brorsan. Orten halva priset. Du skriver kontrakt första hand, 70 lax, du är klar, bror. Volvo. Volvo, XC60, XC90, V60. Det känns som man säger kanske en Kia. Det är lite spicy. Jo då, fan. Om man är rik swedi, vad har man då då? Ja, men då har man Porsche, va? Nej, Porsche Cayenne. Nej, på gud, Tesla. Tesla, ja, ja, såklart. Alla köper, ja. Tesla. Mm, just det. Cayenne var innan Tesla. Ja. Lylan Scott. Vem är Lylan Scott? Vet den här fågeln som flyger? Ja, jag vet, jag har bara på mig Adidas. Ja, direkt. Ja. Men, ja, det är kanske inte det man ska ha för att bli sedd som en swedi. Nej, man ska ha chinos. Mm. Ljusblå skjorta, hatt. Färgade strumpor. Ja, alltså exakt. Mönstrade strumpor. Nej, man ska väl vara eminent när det gäller språket svenska. Men ja, nej. Det är lugna puckar liksom. Bro, jag faller inte. Stuvade makaroner. Köttbullar, potatismos och lingonsylt. Pyttipanna, det är så. Mycket chansir. Mycket chansir, ja. Jag äter inte. Det är inte halal. Nej, det är haram. Det är haram. Nej, inte så kryddig. Nej. Kanske att man vågar sig på lite paprikapulver, tänker jag. Men det är på helgen. Mjölk. Äppeljuice. Äppeljuice. Lingondricka. Vad heter de, ja? Nipponsoppa. Ja, blåbärssoppa, nipponsoppa. Med sådana här mandelbeskrier i. Ja, ja. Mm. Yes, ja. Vilken, nypon eller blåbär? Blåbär. Mm. Ja. Orientering, det känns svenskt. 30 minuters promenad per dag. Mm. Yoga har också blivit, det har ju blivit swedi. Ja, många att yoga. Det. Yoga, crossfit, det är den unga swedi. Jo, jo. Mm. Man håller sig i form. Och så om man vill bli sett som en svensk så ska man snusa också. Mm. Du har många rätt. Ja, ja. Mm. Yes, nu vet ni hur man ska göra för att bli sedd som en svensk. Glöm inte filmen Swedi 1 oktober på Viaplay. Yes. In och kika. Exakt. Ciao. Hejdå. Varför firar du? Du är ju inte svensk. Ända sedan dess har jag haft ett enda mål i livet. Ända för medlemmar. Att bli accepterad och sett som en vanlig svensk. Men för att berätta den här historien rätt måste jag börja från början. Dagen då jag hittade 90 miljoner kronor och äntligen blev sedd som svensk. En fucking Swedi.